Ja, då är juni snart slut och jag har ju tipsat om lite böcker på Facebook varje vecka. Och här har jag samlat de tipsen i en liten film. Kolla här. Jag har en bok hemma i hyllan som jag har någon form av hatkärlek till. Den står inte ens i bokhyllan för den får inte plats där. Det är så otroligt märkligt format på den. Men jag gillar innehållet i den och jag gillar fotografen bakom den ännu bättre. Jag pratar såklart om Peter Ten Hopens bok Stockholm, som är för stor för alla hyllplan i bokhyllan. Men strunt i det nu, den himla fin boken då. Jag och Peter lärde känna varandra när han gick på Nordens fotoskola för länge, länge sedan. Nu har vi haft workshop ihop och jag fick äran att lära känna honom ytterligare så sent som i våras. Han har gjort fler böcker såklart och jag kan också visa den här som han gjorde från Hungry Horse i Montana i USA. En himla fin kille på alla sätt och alltid aktuell och duktig berättare, både i film och fotografi. Så sent som förra året vann han första pris i Sport News Story-klassen i WordPress Foto. Men också Story of the Year i samma tävling. Himla stort. Visste du att han också är en jävel på att snickra, lagra mat, baka och röja i skogen? Nej, jag tänkte väl det. En himla fin kille alltså. Kolla in hans böcker och hans hemsida och hans filmer också för den delen. Du känner ju säkert till den norska fototidningen Fotografi. En himla fin sak och den finns i välsorterade tidningsbutiker överallt. Håll koll alltså. Grattis kompis, något att kolla i när gräsmattan är utrullad står i den lilla boken. Jag har fått boken av min kompis Bonnie Håkansson. Året måste vara 2003. Tack så mycket Bonnie. Boken jag snackar om är den här lilla saken. Det är fotografen Luc Delahaye som jag knappt kan uttala ärligt talat. Han är fransman åtminstone. I den här boken, som man kallar Vinterreise, åker han genom ett slitet Ryssland. Skulle detta vara hela sanningen om ett sådant stort land skulle det bara finnas fylla, slagsmål, fattigdom och hustrumisshandel. Så är det såklart inte. Det finns så mycket mer. Det gör att boken blir väldigt mörk men det finns många, många fina bilder i den ändå. Jag pratade en gång med sekreteraren till juryn i WordPress Foto och han sa att alla bilder som kommer in från just Ryssland visar på detta. Det är himla synd att vi aldrig får se medelklassens vardag från just detta stora land i öst. Men boken har en speciell plats i min värld. Tack så mycket för det, Bonnie. Jag och min kompis Göran Thorén, vi står i Washington Park i New York och tittar på en filminspelning. Ja, sånt där som man gör i New York. Göran fyller 30 år så vi var egentligen där för att fira det. Under en paus av filminspelningen så kommer en massa fotografer rusande mot mig och Göran och tar bilder på mig och honom och så en liten kille till som står emellan oss. "May you step aside please? We want Johnny by ourselves," säger fotograferna. Och Göran, min kompis, han försöker artigt men bestämt fråga: "Vilken jävla Johnny?" Det var troligen de första fotoböckerna jag köpte, så det här är något extra tycker jag. Känner du inte till Eugene Wee Smith så läs på, säger jag bara. När jag bläddrar i båda de här jätteböckerna slår det mig hur outforskat det klassiska reportaget var på den här tiden. Bildreportaget. Allt är såklart inte fantastiskt med dagens ögon rent bildmässigt. Men lägger du till att det här är riktigt länge sedan blir jag otroligt imponerad av hans säkerhet. Ett slags facit när det kommer till bildjournalistik. En ikon. Så ikoniskt faktiskt, så den där Johnny vi hade mellan oss på Washington Square, Johnny Depp, spelar Eugene Wee Smith i filmen Minamata som kommer nu i år faktiskt. Den kommer jag åtminstone att se. Gene, what the hell? People are dying, Robert. Yeah, all day, every day. It doesn't mean you get to fuck up my layout. Oh, god damn it. Am I interrupting your little layout? No, you guys just go on and make room for your fucking oil of Olay ads while innocent people drop like flies, huh, Bob? You're talking about Minamata. Yeah. See, she knows. She's smart. Is there anybody else here as smart as her? A factory there has been contaminating the bay of some fishing village. See? First they called it the strange disease, then dancing cat fever, and now it's simply called Minamata disease. It's fucking monstrous. I've been following it in the Herald and the Times, small stories every couple of months. But no one has really covered it. I mean, it's in the goddamn fish. And that's all those poor people have to eat.
The Times has a Tokyo desk. And we have deadlines literally in 1 hour. So that sounds to me, Bob, like, yeah, time is of the essence. And you know that the cover-up is gonna be as much of a story as the story itself. I gotta go, come on. You expect me to send you? You'd be a real dumbass not to. Gene, stop. För länge sedan, då hade vi en sommarvikarie på Sydsvenskan som kom från Island. Han ville testa på att jobba på en svensk tidning en sommar, så han fick vik hos oss. Året runt gick han med röda sammetsshorts, oavsett väder. Och det hade han även på Sydsvenskan. Och så fotograferade han med en sån här speciell panoramakamera. Så kopisterna på tidningen blev vansinniga när han lämnade in sina 6x18 negativ. Isländsk fotografi, tänker du, kan det vara något? Ja, det kan det mycket väl vara. Mannen som vikarierade hos oss heter Pall Stefansen. Men man uttalar säkert det på något helt annat sätt på isländska. Han blev inte kvar så länge. Han sa upp sig från sommarvikariat för han skulle hem och fotografera Björks skivomslag. Men nu tänkte jag fokusera på Rax, eller Ragnar Axelsson som han heter. En stor favorit, och han sitter själv bakom spakarna och flyger runt på Island och berättar på ett fint sätt om människorna som bor där. Resan går också upp till Grönland och han har en mer än vacker säkerhet i sina bilder. Rax har jobbat på Morgonbladet sedan 1976, men han har också undergjort 7 böcker. Just den här pjäsen till bok rymmer nästan 300 sidor med bilder. Kolla in hans hemsida och köp hans böcker. Och när coronakrisen släpper, åk till Island. Men kolla vad som kommer i posten då. Fotografen Erik Abel och skribenten Anna Liljemalms bok Frö. En fin reportagebok om jakten om framtidens mat, där teamet åker jorden runt och alltså utforskar mat vi ska äta och producera i framtiden. Från Svalbard till Kenya. Och ner i jordgubbslandet får en fin bok på strax över 200 sidor. Bilderna är dokumentära och stilrena. Beställ du också alltså.